Hallå där. Vad gör du, kapitän? Och skär. Jag har parkerat kosatkan vid pir. I piren. Och sen har... Nu ska jag ställa mig upp ett på kosatkan, då ska vi se om någonting har ändrats. Jag har bara lite poliser efter mig, för jag dödade några personer. Alltså, är du uppe på kosatkan? Japp, ja. Du kan bara gå in. Ja. Ja, det här är grejer som jag har gjort. Jag har kört kosatkan. Jag har åkt rollercoaster. Yep. Och jag vet inte vad jag andra. Ja, jag har dödat personer. Det är det jag har gjort för att försöka. Ja. Plus 8 drive. Jag har också ätit faktiskt. Jag har också käkat. Jävlar. Ja, jag käkar snabbt. Jag åt palt. Jag käkar palt. Men det är gott. Ställ dig uppe på och sånt. Ja, jag håller på att gå ut. Okej, jag är ute. Känns det läskigt? Ja, lite. Jag vill komma upp på toppen. Då måste du springa längst bak. Jag vill inte stanna på sånt. Shit, jag får i vattnet. Okej, nu kan jag köra. Swim. Foj bakåt! Nej! Nej! Lämna inte mig! I'm here. Är du på baken? Okej, jag är uppe. Ja, jag ser dig där. Ställ dig vid motoren om den här kosatkan. Ska vi då kolla vad som händer om jag kör? Mm. Det här är det längsta jag kan komma ner ut den här vattnet. Ja, men då är det lugnt. Woo! Nej, jag flög av! Okej, okay, jag ska inte stå där bak för att då flyger jag av. Jag ser bara något jättelite simma. Ska backa in i dig. Ah! Åh, du plockade upp mig. Du plockar upp mig. Jag kommer ställa mig på de där grejerna där. Här. Eller jag kommer ställa mig på toppen. Jag står på toppen. Kolla nu på vart vi ska åka. I don't think that it's gonna work. Jag kan höra dig. Klicka. Hör du där? Ja, jag hör det där. Hör du det här? Nej. Hör du här då? Var är du? Jag är här uppe. Jag ligger stim, ja. Var är du? Under kosatkan. Nej, jag är här. Jag bovar för dig. Jag var ovanför dig. Ja, men alltså, när du var på kosatkan, när du just gick ut, då var jag ovanför dig. Alltså, jag var ovanför. Jag ska strimla dig. Ja. Jag ramlade. Hoppa. På. Hoppa in. F. Den där fina knappen F. What the fuck? Jag satt inte ens inne i... Jag flög. Nu ska vi flyga över honom.
F. Fina knappen F. Jag krockar nästan in i ett träd. Hej! Jag landar i båten. Jag kör. Okej. Okay. Oh my god, vi gick in i varann. Ska du sätta dig där bak i soffan? Nej, jag kan stå här. Jag kommer stå här. Ibland när jag åker in i den här bilen och landar alltså ingenting in. Ja, nu kommer du. What the fuck? Jag dök in i... Jag dök... Den såg fan skitgul. Jag dök! Fan, jag dök in i den igen! Du dök in i... Ja, det gjorde jag förra gången också. Au! Du körde... Du åkte över mig. Jag har en kniv. Jag har 100 för att jag fick den av en modder. Varför kör du på kanten? Nej! Det gjorde så att jag flög av. Charlie, kolla framför oss. Vad är hela? Jag går in och sätter mig. Sen landade jag tillbaks på båten och sen träffade jag in någonting i taket. Och just upp. Jag är under kossatkan. Jag med. Jag kan flytta kossatkan med den här lilla båten. Jag flyttar kossatkan. Jag sitter fast. Jag är på andra sidan. Jag är på andra sidan. Jag tror att vi tänkte igenom det när vi kör upp. Jag har en idé. Vadå, appen Atomizer? Typ. Typ. Liksom, eller så gör vi så här. Nej, vänta. Man kan ju bara klättra upp här. Men! Jag tänkte nyss klättra upp på kassettgan. Du får gutta bort så mycket. Nu, hoppa på, hoppa på, hoppa på. Hoppa, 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 hoppa. Men hoppa på så ja. Okej. Okay. Oh shit. Då där uppe, du jäklar, du kommer upp där. Jag landade här borta. Jag landade här borta. Du flög som en vante. Seriöst. Du flög som en vante. Jag knivar dig. Du knivade mig i armhålan. Jag är inne. Ska vi köra Kai och Rico? Nej, vi måste först preppa. Ja, just det. Fingerprint clown, clowner. Clowner. Fingerprint clowner. Fingerprint clowner. Jag har kvar fingerprint clowner här. Plasma cutter. Nu får du ta på en. F. Först då vill jag bara köra respray. Varför får jag in i första persons läge? Ja, jag vet, man kommer in i first person. Man sätter sig i kosatka. Ja, och då tittar du på mig. Nej, det är lugnt, du behöver toppa ut. Okej, okay, jag gjorde det då. Hello! Såg du vad jag nyss gjorde? Jag faceplantade. Då ska man också trycka F. Men jag tryckte inte ens F. Jag ramlade bara när jag skulle landa. Du ska till Rockford Hills. Nej, vi är typ ute
Det är bättre. Jag såg det där. Det där är inte så bra. Det där är inte jättebra. Det där är inte så bra. Jag är död. Jag är död. Jag är död. Har du spelat på snacks? Nej. Jag dödar alla. Nej, inte alla. Jag går. Okej. Jag vet, men jag dödar alla här ute. Jag har typ inget liv. Men jag har det, så det går, så det går. I'm taking clips. Jag har den. I have it. Han spånar bakom oss. Så kom då, så kom då, kom då. Det är en röd prick här. Fuck, vi har en minut på oss. Har vi? Kan du inte... Vad ska vi göra? Batti, här! Hoppa på, vi måste ta en Batti alltså! Jag är död, jag är död, jag är död, jag är död, jag är död. Vi ska fly på en Batti! Okej, jag kommer fylla på lite, jag kommer ha lite snack. Snacks! Åh, oh, jag har fullt liv! Sen då kanske du också får gå till... Jag var en one-shot! Och sen fyllde jag på. Ser du hur blodig jag är? Jag har blod på min halsduk. Det är taskigt. Min fina halsduk! Stunt! Ja, verkligen. Bra stunt. Ah, bra stunt! Skit i den där, skit i den där! Vad är det med den? Och Sparrow. Nej, gå inte in. Du måste flyga. Kör. Åh, jag överlevde. Jag lever. Jag tror att jag springer. Och det där var fail mission. Men jag lever. Jag har plasma cutter. Har du? Ja. Ja. Jag vill inte följa med, okej? Jag vill inte följa med på den jäkla brandsläckning. Hello? What the fuck? Kappa kraft. Han lever. Nej, han. Diggi. Där är den. Jag kör den. Jag står framför. Eller jag står här. Jag hoppar in, för jag vill inte att vi ska dö. Help deliver the plasma cutter to the kusar. Båda hoppade av! Det var ändå ganska no shit, för vi ska ju av här. Det är en massa blod på kusatkan.